TP Faction fyrsta sigur i kappingararnon ta tar i Jarvon no a AP vi Stora. Einasta mal ju distnon kom ta nujam nokti varspalter och ta var lishi barren Rekve Johansson som annan distna där skorar. Ta var ur istarnek vun malmöleganer i distnon och tar som vore och finket vore men tar flest om. Her Storbergar hein Stenberg i AP Malnon skottnon fra Din Din. Största möjligheten till AP kom stått för i lojklåg ta skåte från Karsny Höjgård för Dix fram vid Stångene. 4-4-2 fär AP Søren Samuelsen utrustan efter att han i finnes ut annan gula kost. TP vinner 1-0 och efter 3-4 har att han vunnit sig 4 steg och har att ta sig upp på 5 plats av stegatalvene. AP har framvist sin första sigur till Gauar, Arjaman lägger nyast vid Öjnån stege. Ja, jag är nöjd att vi äntligen får det 3 steg ja, och har tappat i första kampen här och borde jag finna mer borsdjur och senast misste jag helt länta så det är därför jag är ut för att få det 3 steg. Ja. Det var ganska kärliga pent men det är jag och det är glad för.